Någonting man ofta vill göra för en användare är att tydligt visa att någonting går att klicka på och att användaren har klickat på det. Och det gör man väldigt ofta genom att förändra utseendet på knappen i någon form. I Flash kan vi väldigt enkelt göra det om jag dubbelklickar på stoppknappsikonen här i biblioteket. Så ser vi, om vi tittar här nere, så får vi upp en liten tidslinje. Men den skiljer sig åt lite grann från de tidslinjer vi har sett normalt sett. Istället har vi bara fyra stycken keyframes. Som är up, over, down och hit. Up är, som ni ser, default-läget i någon mån. Det är så knappen ser ut från början och så den, om man inte gör någonting annat, alltid ser ut. Men om jag kopierar den här bildrutan och klistrar in den på over. Och så går jag in och ändrar färg på det, tänkte jag också, i samband med det här. Om vi gör den lite grann mörkare, någonting sånt. Det innebär att så fort muspekaren kommer in över den här knappen så blir knappen mörkare. Så ser jag tydligt att det här är någonting jag kan klicka på. Och om jag gör samma sak igen, jag klistrar in någonting under down. Och jag behöver inte klistra in det, bara tycker att det är lättare att utgå från samma grundform hela tiden. Och när vi klickar på den så blir den lite grann ljusare för att den lyser till exempelvis. Mycket enkelt, mycket banalt. I era arbeten sen så experimentera gärna med det här. Lek och prova olika lösningar och se vad som ser bra ut. Så up, så ser knappen ut normalt sett. Over, så ser knappen ut när man för över muspekaren. Och down, så ser det ut när man håller ner musknappen över knappen. Den här sista, hit, är lite annorlunda. Det är det område som är tryckkänsligt på knappen. Och om ingenting anges här så är det samma form som jag har på de här andra. Men om vi gör ett mönster här inne, låt säga att jag lägger in en keyframe på den också. Och så gör jag bara en så här, lagom stort fält här. Nu är knappen tryckkänslig inom hela det här området. Men det kommer inte att synas. Det är fortfarande bara det här som syns. Men den är tryckkänslig inom hela det området. Och ett tillfälle när det är användbart är exempelvis när man bara har en text som knapp utan en bakgrund. För skulle jag bara skriva, jag kan faktiskt göra det ju, bara för skojs skull. Om jag är inne på app där, skriver en liten text så här. Min knapp syns inte just nu för att jag har en illa vald färg, men någonting sånt. Jag kan öka storleken. Om knappen bara hade sett ut så här, då är det bara just där det är svart som är tryckkänsligt. Mellanrummen är inte tryckkänsliga och det kan vara lite grann för användaren frustrerande att behöva träffa just därför där bokstaven är. Då kan det vara bra att använda en hit, ett hitvärde och mörka hela ordet så att liksom man behöver inte träffa exakt på en bokstav för att det ska vara tryckas utan bara man är inom ordets ramar så att säga. Men då så är vi nöjda nu. Vi har ett upputseende, vi har ett overutseende, vi har ett downutseende. Och bara för skojs skull kan vi faktiskt testa det här också. Vi går ut i vår scen. Control test movie. Bonk test. Och mycket riktigt, när jag får muspekaren ut över den här knappen så blir den mörkare. Och när jag trycker ner så byter den färg. Det kanske inte är jättesofistikerat på något som helst sätt, men det blir åtminstone en tydlig signal för användarna att
det här är en knapp som det går att göra någonting med.